Tänkte visa hur vi kan dela mappen mellan host-OS och gäst-OS. Fördelen är att vi slipper rsynka upp våra filer till servern när vi har jobbat klart med dem. Alternativt, vi slipper installera Atom eller vilken editor vi nu vill ha i VirtualBox. Utan vi kan jobba som vanligt och vår virtual machine kan nå samma filer. Och där kan vi då exekvera skripten, vi kan bygga dockerfilerna sen lite senare. Så fördelen är ju då att installera docker i VirtualBox när vi kommer till det, i kursmen 3. Vi håller kvar oss i en Unix-miljö. Det guiderna som finns utgår ifrån att man har det i en Unix-miljö. Man rodde inte docker för Windows. Men det är ett tips bara. Ett krav är att vi har installerat Guest Editions. Har man inte gjort det så lägg gärna lite tid på att försöka få det att fungera. Det kan krångla lite grann, speciellt i kombinationen Windows-Linux. Ja, vi kollar på hur man gör. När vi installerat Guest Editions så får vi automatiskt en grupp som heter VBoxSF. Och med hjälp av sudorättigheter så lägger vi till våran användare till den gruppen då. Användare och VBoxSF. Sådär. Vi stänger av. Vi hoppar till VirtualBox. Settings, shared folders. Vi trycker på det lilla plusset. Och här kan man välja sökvägen. Beroende på vad man har, det är webbkursen-mappen. Jag tänkte lägga till vLinux-mappen. Att det är den då som jag vill dela mellan host och guest. Jag har den i sugen. Så vi går in i home. Användarnamn, det är webbkurser och vLinux. Och den väljer vi. Den får automatiskt ett namn. vLinux, det är då det sista mappnamnet i sökvägen. Här kan man välja om man vill att den ska vara att VirtualBox enbart ska kunna läsa ifrån mappen. Eller om den ska, eller att den automatiskt ska kopplas på varje gång du startar din maskin. Och det kan vara bra. Den kommer automatiskt få en mount point, så den behöver inte bry oss om. Vi trycker på OK. Och vi trycker på OK. Och vi startar maskinen igen. Jag har stavat fel till installation, säger man. Kan vara skämmigt. Snart så. I någon sekund så får vi nog rätt inloggningsskärm också. Där kom den. Och där var den klar. Vi loggar in. Och nu så borde vi då ha den mappen delad i /media. Vi kollar vad som finns. Vi har CD-ROMen och så har vi en mapp som heter sf-vlinux. SF-prefixet läggs på automatiskt. Vlinux kommer från det vi gjorde i inställningarna. Men det är dit vi ska. Vi kollar vad som finns i. Och det är då samma som vi har lokalt. Oj, det var inte så snyggt. Det är samma i alla fall. Så vi har MI-katalogen. Vi kan gå in i den här. Då har vi kursmomenten, redovisa mappen och så vidare. Så skapar vi en fil här då. Eller en mapp skapar vi som heter test. I vLinux. Så dyker den även upp inuti VirtualBox. Och på så sätt så kan vi då använda det vi har installerat i Linux
för att exekvera och köra filer skapade i Windows. Ja, det är en bra idé i alla fall att köra på detta. Det förenklar vardagen för många. Vi håller kvar oss i en Unix-miljö, vilket jag vill nog säga alltid underlättar. Speciellt i den här kursen. Lycka till!